Sören, vad säger du? Ja, jag säger inte så mycket, men du kan ju ställa frågor så kan vi köra på. Vem vinner dagens dubbel 1 V3-avdelning 1? Ja, det var ju en rak fråga, men jag har inte svaret på vinnare, men jag har ju en bra grupp i 4 Melby Glader, 6 Crossfire Simone och nummer 8 I Believe in America. Men jag får ingen riktig ordning på vem som kommer att vinna, men jag tror ju någon av dem vinner, det tror jag ju, så att tre sträckor är väl vettiga att ha med sig. Procentmässigt på V3 då? Ja, då är ju 33% och delar man ju det på ungefär lika. Det är bra fekt. Ja, men det är det. Men vad ska jag säga? Det är ungefär som Kungapokalen. Jag säger att det står mellan tre hästar där om vi går vidare ett tag. Då tycker jag inte att man ska säga. Men jag kan säga, för att dela på det, och säga 40 på Melby Glader och 30 på de andra två. Det blir 100. Modigt värre V64-60 i dagens dubbel 2. V3 avdelning 2. 2 High Into the Sky, 3 Sandalav har vi pratat om tidigare. Vad säger värmningsintrycken med de här två? Ja, jag är ganska nöjd med dem där, och nu har ju Björn vunnit med de andra två storfavoriterna från Norge, så att han kanske fortsätter den trenden och tar den tredje här. Det blir mycket intressant att se den hästen. Men Sandalav, jag tror den är inne i en väldigt bra trend nu, och det kan ju vara så att han är starkare än en så pass ung häst som High in the Sky. Så att, men jag tror ju att det står mellan de två. Jag hittar ingen riktig luring i det loppet heller, tyvärr. Är det de som är bra, eller är det svagt motstånd där bakom liksom? Ja, alltså den här in the Sky är ju naturligtvis riktigt bra på längre sikt. Men Sandalav är väl lite övermedel, men man ska väl inte säga att den är jättebra. Det tycker jag är fel. Men den är inne i bra trend, och det är mycket viktigt att vara med när de är i form. Då vänder vi blad till det 10:e loppet. Det är dagens punkt 21-lopp. Här får man tänka. Ja, det får man göra om man inte har något bra synintryck. Och jag har ju som tur är där. Då, så då förmedlar jag Skyliner här. Jag såg den i kvalet på Axvall senast. Den gick mot Aron Palema, en riktigt skaplig silverdivisionshäst på Axvalla. Svarade den en bra bit på slutvarvet och växte nästan hela tiden på det slutvarvet, så att den går ju ner ruskigt i klass här, så att den sätter jag i alla fall att det är första hästen i loppet. Men jag såg ju en bra värmning på den nummer 12 Princess of China, som sprang på fint för Henriette där i värmningen, så det kan vara en kul outsider. Och Urbergs Untouchable In är ju så där lite vinna eller försvinna häst, men mitt drag i loppet. Det var snällt sagt. Ja, men det är det ju. Alltså, nu har han ju vunnit den ändå 3 gånger, och Skyliner har inte vunnit en enda gång. Så att den vinner ibland, och den är ju stor och ganska kraftig. Så att den bör slåss om det bara den är felfri. Men mitt drag är Skyliner med det intryck jag hade när den gick mot Aron Palema på slutvarvet. Paxva, det var jag nöjd med. SAA, det är en förkortning, det betyder att spela alltid Anders. 10 Miljang och Anders Kristiansson, det tycker jag är en fin vinnare på slutet. Ja, då har du förmedlat kul grejer. Lycka till! Tack.